Nu ska vi upp och träffa två killarna från Jackmore och Glöden. Vi står utanför deras skivbolag. Vi ska skynda oss in för det regnar och blåser och är jätteruggigt. Så häng med! Jag måste ju börja och fråga, bakom er sitter det en mängd guldplattor. Hur mycket kan man längta efter en sån själv? Väldigt mycket. Man kan faktiskt längta väldigt mycket och tänka på det väldigt mycket. Det är sanningen. Ja. Alltså jag och du såklart har tänkt på det många gånger. Alltså, guld, jo ungefär. Man får inte, det blir så här mötet också, får man väl en sån där. Jag hade tagit den, hade ju inte fått hänga på väggen om jag hade fått en sån. Då hade jag gått med, alltså, runt med den hela tiden och kunnat visa folk. Man får en egen alltså. Jag hoppas det, så man kan ta med sig. Jag tror man får en egen. Jag tror att jag syr in den i någon form av t-shirt. Sen så har jag den bara på mig hela tiden. Så. Ja, det är så roligt. Ett fack på t-shirt, så kan man byta t-shirt och så bara ha med. Ja, men precis, med saker. Som en känguru. Ja. Guldplats känguru. Kanske blir en ny kreation. Ni släppte en EP för ett år sedan, nästan precis. Vad har hänt sen dess och vad är det som händer nu? Alltså vi släppte EP:et. Och så var det EP. Men det är typ 6 öron i alla fall. Och sen så spelade vi, alltså försökte vi väl rida på den lite och testa. Men så för, vi gjorde ju mycket nya låtar hela tiden. Det där var ju lite grej, vi hade lite på gång, alltså som har legat. Men så när nya låtar kom så blir det så mycket roligare, att alltså, man släpper gärna det gamla. Och då började den där Holy Herop-grejen. Det var ju ganska startskott som var stort liksom, att det började hända grejer på riktigt. Just det, att EP:n gav folk en chans att lyssna in sig. Och, men det här är ju typ så här en ganska oväntad grej. Det blir väldigt mycket allsång när vi kör. Jag vet inte vad folk håller på med, men helt galna. Så det är så här väldigt mycket allsång. Vad att kunna släppa, alltså, till exempel på ett seriöst forum som Spotify eller... Ja, eller YouTube eller vad som helst, någonstans vart folk faktiskt lyssnar på musik. Eller kolla på en video. Det ger ju liksom en chans för folk att lära sig liksom musiken. Och när vi spelar liksom utan trumset, vi spelar ju nästan, vi spelar helt akustiskt. Alltså 2 ackigurkor och en akustisk bas. Och sen 3 mickar. Det blir så himla inbjudande för folk att vara med. Och det är mer som liksom, som man säger, det blir typ så här som ett folkband på någon irländsk pub. Oavsett vilken scen vi typ står på. Det är ju det som är... Det svänger också, alltså fast inte att trummor eller... grej just nu. Va? Och då tror jag att folk ändå blir så här, man blir taggad, alltså man får klappa, man hör att man klappar och sådär, man är med i själva helheten. Jag tror verkligen att det är så inbjudande att inte spela på typ så öronbedövande ljudnivå och vet att man hör vad som händer. Ja. Men det är det som är så soft, när vi slutar spela liksom, du hör man, folk skriker ut i publiken liksom, man blir ju liksom någon typ av kontakt. Jag tror att vi någon gång i Hultsfred hoppade ner från scenen för att någon tjej hade ett par skor som blinkade. Det blev så här, fan som händer? Måste ner och kolla på de där skorna liksom. Ja, det var roliga skor. Ja, alltså, det var riktigt schysst faktiskt. Om jag har fattat det rätt så bildades det här bandet utan att det var någon egentlig tanke på det. Alltså det är ju kompis, det är en kompis grej. Vi har gjort musik liksom. Alla har gjort musik för sig i så här många år och på något sätt gjort alla misstag som går att göra. Alltså tillsammans tror jag. Det är ja, olika man slår ihop alla tre. Så. Alla tre, tror jag liksom att det var som seriöst nästan 20 år av misslyckande. Ja, men då är det så här, det är inte så svårt att lära sig av alla misstag. Så när vi väl hade första singeln så bara, men vänta, ska vi inte bara göra det rätt från början och bara se om liksom, vi får ihop det? Men började det som ett soloprojekt? Nej, men för mig så är det liksom bara min väg att gå. Jag körde väldigt mycket ensam, gled runt, tryck mina deprimerade, trötta låtar runt om i Sverige. Och alltså, det är otroligt tråkigt. Alltså, det är, alltså du förstår inte hur tråkigt det är att åka runt ensam. Liksom, jag kan inte ens, idag har jag nästan inte gjort någonting så tråkigt som det. Man blir så här olycklig, trött på livet, man har ingenting att göra. Och sen liksom när vi väl slog ihop det, liksom när vi började hänga och liksom började pyssla ihop lite saker. Då blev det ju direkt, alltså så mycket kul. För att då få göra alla de här grejerna som man ändå tycker är roligt tillsammans med sina 2 bästa polare. Liksom. Det är ju drömmen. Alltså tempo, allting drogs upp, alltså melodier, allting. Mm. Så det började ju inte som ett solprojekt, det kan jag inte säga. För nej. Han är Jack Moe från början och gjorde sina grejer. Och sen bara att vi använde namnet liksom. Så det var inte som att alltså, du hade din grej, du har alltid hållit på med. Och jag spelar band och Anders Vassnäsbro också ett annat. Vi spelar större band liksom.
Så vi hade ju, så vi började bandet på en dag liksom. Sen hade vi smugit in i ditt projekt lite och hjälpt till. Alltså, ja, men sen innan liksom hade ju de, vi hade plockat med dem liksom och testat på. Var ju så himla mycket roligare liksom. Så. Jack, från början så var det du som skrev låtarna, sen har de andra tagit mer och mer plats. Hur känns det att lämna plats åt dem? Ja, men i det här fallet så hade vi liksom några, när vi satte igång så hade vi några färdiga låtar från liksom, kan man säga, mitt gamla sätt som var uppfräschade och liksom och alltså för mig är det ju så här, jag älskar ju inputs, det är så mycket grejer. Vi var i en annan intervju tidigare i morse när någon frågade, det var så sjuk fråga, fan vad de sa någonting om så här, hur känns det bara att ha ett skivkontrakt som ska in och pilla i allting man gör och bla bla bla. Alltså för mig i alla fall rent personligt så är det så här, bara desto mer människor som vill att, alltså det är ju ingen som kommer göra någonting sämre med flit, och att vara tre öron som skriver någonting. Alltså det är, jag tror sex. Att det är sex öron är nu. Alltså, du är ju dålig. Men jag tänker liksom att det finns någon som kan ge en så här kritik på det man gör. Och speciellt när det är vänner som kan säga så här, bara, men hörru, det där låter inte så bra, så har du tänkt igenom det här? Finns det en röd tråd här? Och jag är ju väldigt så här, text och lyrik liksom baserad. Och bara få bolla sådana idéer och när man skriver någonting, bara jag har tänkt så här, och så målar man upp ett scenario. Bara så här, liksom, det här är bara vad det här handlar om. Och sen folk som bara kommer med så jävla schyssta inputs och grejer, liksom, det tycker jag är asnice. Sen har det ju vuxit fram och nu liksom är det ju... Alltså nu vet jag inte ens vem som gör vad. Vi vet inte ens hur... Nej, men det är så, så alla det blir många låtar så blir några kanske någon skriver jättemycket på. Men, så att det är ingen som vill anstå stopp koll på det där. Bara det blir bra i slutändan så tycker jag att alla har jättemycket att komma. Hur ska ni beskriva musiken då? Jag känner inte så att man måste ligga i eller vad man ska säga så här, bara man tycker om det, vet, om någon skulle säga så här, jag är kanske inte största fan av dansband. Men om det skulle vara ett dansband, att någon bara shit, alltså har du hört det här nya dansbandsbandet Jack Moore Glöden? Jag skulle vara helt fine med det. Det skulle inte störa mig överhuvudtaget. Och jag tror ju ändå liksom att i grund och botten det är ju pop. Det är ju pop, och sen att det finns någon street, alltså gat, alltså lite så här hård, alltså punk attityd. Och sen folkligt. Ja, folkligt. Och sen... melodiöst. Jag önskar bara att man kunde säga jazz. Jazz är coolt som fan. Jag bara, kan vi inte säga att vi spelar jazz? Vi kan låtsas att det är popjazz. Ja, men det är jazz. Eller till. Men det är pop. Jag tror att det är det som är. Sen om man vill göra någon anknytning åt något håll så absolut. Och jag tror att vi har identifierat oss som folkpop. Alltså av anledningen för mycket av det gamla. Inte för liksom varför kanske ligger idag.